Du börjar så sen, avslutat den första träningsveckan. Hur upplever du veckan som varit? Den har varit bra tycker jag. Alltid jobbigt när man kommer tillbaka efter ledigheten. Jag själv har haft en lite annorlunda ledighet jämfört med vad det brukar vara. Jag har inte kunnat träna lika mycket på grund av olika anledningar. Men det känns bra tycker jag. Hänger med bra ändå. Fysiskt så ligger jag långt fram jämfört med tidigare år. Så det känns bra. Många andra allsvenska klubbar valde att träna i november. Ni valde att vara lediga och träna nu i december istället. Tycker du om det? Det är väl olika år kan jag känna. Har man haft ett bra år så kan man säkert fortsätta träna och tycka det är roligt. Men för oss som hade ett jobbigt år så var det rätt skönt att få bryta där när serien var slut. Och sen komma tillbaka med ny energi och laddade batterier. Förhoppningsvis kunna köra en bra 3-veckorsperiod här i december. Och sen gå på ledigt igen och så tuta igång på riktigt allvar sen när vi kommer tillbaka i januari. Du nämnde det lite själv där. Det var med din egen semester och pojken där. Allt är bra nu hoppas vi. Allt ser bra ut. Vi ska iväg nästa vecka och göra en... Ja, förhoppningsvis sista koll då, men allt har gått bra och det ser ut att ha blivit inga framtida men om man säger så. Då. Han kommer ha ett ganska stort ärr, men det kommer håret täcka sen så det är ingen fara. Härligt, tack ja. Tobbe. Tack. Vi står med Micke Stare som precis har avslutat den sista träningen på den första veckan. Hur har veckan varit? Det har varit en bra vecka. Det är klart att de första dagarna känns lite rostigt komma igång igen efter en ledighet, men energin fanns hela tiden, men kvaliteten och utförandet har blivit bättre efter veckan som har gått och nu idag tycker jag att vi hade det bästa fotbollspasset hittills, så att bra energi, bra engagemang, men också bra kvalitet tycker jag. Om vi tänker på upplägg, är det något skillnad mot förra året? Ja, det är klart att det är saker och ting i vår analys som påverkar innehållet och instruktioner och till en viss del kanske lite övningsval och sådana bitar. Men i grund och botten så har vi tänkt att vi varannan dag jobbar med enkelpass fotboll och dubbelpass fys och hitta den rytmen. Och då finns det också utrymme för att göra individuella upplägg på spelarna. Så att det är en kombination då av en hård fysperiod där vi bygger upp oss nu, men också att vi på ett sätt så att de grundläggande sakerna som är viktiga i vårt spel inför nästa år, utan att på något sätt kanske gå in så mycket i detalj på det, utan mer i helhet. Och så ska vi bryta ner det självklart mer när man kommer ut och träna mer på de detaljerna när vi kommer upp på gräs då, redan i andra veckan i januari. Det är några spelare som är opererade, sjuka lite sådär. Är det något som oroar dig? Nej, men det betraktar jag som normalt i den här perioden, så att det är viktigt att det blir bra i slutändan och vi har totalt en relativt lång försäsong, fast den är något kortare eftersom det börjar spela tävlingsspel redan i mars månad, så att det bedömer jag som förhållandevis normalt att det är lite sånt.